Okej. Ett annat problem som vi möter idag. Och ja, det har att göra med vår moralpsykologi som jag glömde nämna. Det är en effekt som kallas för diffusion of responsibility. Och det är den här klassiska effekten som har observerats många gånger, att när många människor är vittne till någonting som händer, då tenderar varje människas känsla av ansvar avta i proportion till storleken av människor som finns där på plats. Alltså, om jag skulle bli skjuten här och ni var den enda personen på rummet utöver liksom, personen som sköt, då skulle ni känna att det var ert ansvar att rädda mitt liv. Men eftersom ni är en stor grupp människor här, så om ni inte var den som räddade mitt liv, så skulle ni känna mindre att. Det är till och med så, och det har observerats flera gånger, att när stora grupper av människor bevittnar någonting, så dör ibland den här personen. Det är ingen som hjälper, därför att alla andra väntar på att den andra ska hjälpa. Och det här är förstås tragiskt. Men det är ett faktum att vår känsla av ansvar minskar när fler personer är inblandade. Och det här blir förstås ett väldigt stort problem när det kommer till exempel till klimatpåverkan och till resursförbrukning och till vår oförmåga att hjälpa de människor som vi hade kunnat hjälpa. Vi tänker att, men varför ska jag göra någonting när de här andra inte gör någonting? Ja. Jag tänkte bara, alltså nu just med moral enhancement, jag menar all vår moral och vad som känns bra, det är ju samma sak, det är ju ett urtidsbeteende. Mm. Varför ska vi förändra vår natur? Eller hur kan vi välja vilka alltså, mekanismer från urtid som vi ska bevara? Hur man kan välja? Alltså vissa aspekter av vår, vad ska man säga, mänskliga natur kanske leder till väldigt bra saker. Jag menar, men man får ju gå case by case, tänker jag. Och det är lite det som Ingmar och Julian gör i den här artikeln, att de isolerar eller analyserar vissa aspekter som de uppfattar var särskilt skadliga eller särskilt problematiska för oss. Och menar att de borde förändras. Och de menar till exempel att den här diffusion of responsibility-aspekten av vår moralpsykologi är problematisk. Just därför att den leder till stora problem. Både liksom i nuet och i framtiden. Och den här diffusion of responsibility handlar inte bara om en situation där vi är många. Utan också där vi den förändring vi kan göra är relativt lite. Och även där, det är samma problem med till exempel klimatutsläpp. Men det kan också handla om nedsmutsning. Vi tänker ofta att om jag släpper det här kolapappret på golvet, det kommer inte att spela så stor roll. Det är liksom bara kolapapper. Men om vi alla släpper kolapapper på golvet, ja, då blir det förstås väldigt, väldigt smutsigt i det här rummet. Så idén är att när våra handlingar har väldigt små effekter, så tenderar vi att eliminera de här effekterna ur våra moraliska överväganden. Vi brukar tillskriva effekterna noll vikt, så att säga. När deras vikt i själva verket är låg men större än noll. Och i vissa situationer så leder det till att ekosystem stressas eller att sjöar förstörs och hav också för den delen. Så diffusion of responsibility har både en skaleffekt i hur många personer som är inblandade, men också en mängdeffekt som har att göra med hur mycket vi skadar. Och det här är ju förstås extra tydligt i de här klimat- och resursproblemen. En annan aspekt som är närbesläktad är den här idén om tragedy of the commons. Känner ni till det här uttrycket?
Nej, okej. Okej, det här kommer från en observation av hur allmänningar överutnyttjades i Storbritannien allt eftersom populationen ökade. Så det fanns liksom allmänningar, alltså fält som ingen ägde, som folk kunde använda för att låta sina får beta. Och så länge det var få människor som bodde runt de här allmänningarna, och de här människorna hade relativt få får, då behövdes inga lagar eller regler som kunde reglera hur man fick använda de här allmänningarna. Problemet var att populationen ökade väldigt snabbt, samtidigt som att eftersom ylleindustrin tog fart, så fick de här fårfarmarna råd att köpa fler får, och helt plötsligt blev det väldigt mycket får på varje allmänning. Och det ledde till att om du hade en fårfarmare här och en fårfarmare här, jag gör smileys nu istället för streckgubbar. Det är lite roligare. Och så tar vi en fjärde här bara för att komplettera bilden. Så kan vi säga så här att alla de här ville ju utnyttja den här allmänningen maximalt. Men ville förstås att ingen av de andra fårfarmarna skulle utnyttja allmänningen maximalt. Därför att om alla fårfarmare utnyttjar allmänningen maximalt, ja, då kommer gräset att betas bort. Det kommer inte finnas något gräs kvar. Men problemet är att vad de andra fårfarmarna än gör, så kommer den här fårfarmaren, då kommer det vara mer rationellt för den här fårfarmaren att låta sina får beta på den här allmänningen. Eller hur? Så, anta så här. De här fårfarmarna, de är kloka och generösa. Så de köper dyrt foder till sina får istället för att låta dem beta på allmänningen, för att allmänningen ska bevaras. Ja, men då kan den här fårfarmaren låta sina får beta hur som helst. Men gräset kommer ändå inte att tas ut. Men anta att de här fårfarmarna, de är liksom egoistiska och vill exploatera den allmänningen maximalt. Ja, om den här fårfarmaren inte låter sina får beta, då kommer han ju bli av med allt. Så då kan han lika gärna också låta sina får beta. Och det här är ett problem som upprepas till exempel i fisket. Men också i klimatproblemen. Eller hur? Vad än kineserna gör, så tjänar USA på att släppa ut så mycket växthusgaser som möjligt. Om kineserna också släpper ut växthusgaser, ja, men då får USA i alla fall återuppbygga sin ekonomi innan klimatkrisen kommer. Om kineserna inte släpper ut några växthusgaser, ja, men då är det inga problem. Då kan USA fortsätta släppa ut växthusgaser. Hänger ni med? Så det här problemet, tragedy of the commons, för det är klart att det här ledde faktiskt till att alla de här allmänningarna blev utbetade. Människor har genom historien varit kapabla att komma överens, om de här fyra farmarna träffas här, så kan de göra upp ett avtal om som reglerar fårbetandet. Oj, har jag satt på kameran? Ja. De kan göra upp ett avtal som reglerar fårbetandet så att det inte blir överutnyttjat. Men i vissa situationer, om det inte finns tillräckligt med tillit, om det är alldeles för många inblandade i de här avtalen, eller om vissa personer har väldigt låga insatser. För jag menar, nu har jag gjort en väldigt förenklad modell här, men vi kan föreställa oss att den här fårfarmaren hänger bara på genomresa. Så den ska liksom, den ska egentligen till Birmingham. Så för henne spelar det ingen roll om den här användningen blir tuggad eller vad det heter. Den tar slut. Så då måste man också inrätta ett skydd mot den typen av personer som inte har några som helst incitament att samarbeta. Och så vidare och så vidare. Så man måste ha ett ganska komplext regelverk. Människor lyckas med det här för det mesta. Men om ni har bott i ett korridorkök, så vet ni att det kan variera liksom. Även i ett korridorkök kan det variera hur bra man lyckas med att hålla undan efter disken.
Men problemet med världssituationen idag det är att det är alldeles för många inblandade. Situationen är extremt komplex. Det finns olika moraliska krav på olika intressenter. Och skadorna kommer komma väldigt, väldigt långt i framtiden. Och det här kombinerat med vår partiskhet mot den nära framtiden gör att det inte är sannolikt att vi i en demokrati kommer, eller så länge det finns demokratier i världen, kommer att komma överens om ett klimatavtal eller ett avtal som begränsar förbrukningen av resurser. Så vi får helt enkelt hoppas på att teknologin kan fixa det här. För vi kommer inte kunna fixa det här, tror Ingmar. Men Ingmar och Julia tror inte heller att teknologin kommer att kunna fixa det här. Det är liksom, det är en alldeles för stor omställning som måste ske på alldeles för kort tid för att det ska kunna vara möjligt med även liksom supersnabb teknologisk utveckling. Så de menar att moralisk förbättring med biologiska medel, till exempel droger som skulle kan öka den moraliska cirkeln med selektiva aborter av personer som har hög sannolikhet att bli psykopater. Moralisk uppfostran så att folk ska förstå de här sakerna, diffusion of responsibility, tragedy of the commons och så vidare, är nödvändiga för att förebygga en katastrof. Men de tror inte heller att det kommer hända. Det finns alldeles för stort folkligt motstånd mot moralisk förbättring. Många skulle gärna till exempel bli mer intelligenta. Vi konsumerar många av oss dagligen droger som ökar vissa aspekter av vår intelligens, till exempel kaffe. Och vi konsumerar andra droger som förbättrar andra aspekter av vår intelligens, till exempel alkohol. Det gör oss mer utåtagerande, så att säga, och mindre hämmande. Så vi är inte främmande för att använda droger för att förbättra oss själva på olika sätt. Men av de olika förbättringarna som man har föreslagit för folk så är folk minst benägna att förbättra sin moral. Och föga förvånande så är de som är minst moraliska de som är minst benägna att förbättra sin moral. Alltså personer som är psykopater brukar vara de sista att vilja sluta vara psykopater. Så Ingmar och Julian är väldigt pessimistiska. Men de menar att det är det här som är den enda möjligheten att mänskligheten kan klara sig utan en allvarlig resurs och eller klimatkris. Okej, några frågor om den här dystra prognosen? Ja. Alltså jag tror säkert att om jag får spekulera själv så är det alltid svårt att veta vad de tror om olika teknologiska grejer. Men alltså om jag får gissa så tror jag att vi kommer att utveckla gröna bränslen. Inga problem. Problemet är att det kommer komma för sent och det kommer ta alldeles för lång tid att byta ut hela världens bilflotta mot de här gröna bilflottan för att det ska spela någon större roll. Men absolut, det kan spela roll på marginalen. Jag tänker en sak som de inte tar upp. Jag tänker att geoengineering kan ge och köpa oss tid. Alltså idén är att man på ett storskaligt sätt manipulerar planetens atmosfär eller biosfär för att minska växthuseffekten. Men det är extremt riskabelt. Det kan lika gärna göra situationen värre. Men jag tror att vi kommer komma till en punkt där vi måste välja mellan geoengineering eller katastrof.
Okay, ja. Jag vill gärna diskutera det lite vidare. Mm. Det handlar inte bara om att vi ska komma till den teknologiska framgången, utan att vi ska få alla att använda den också. Mm. Så att då handlar det om att hela världen ska få den moralen att använda det här nya bra bränslet, även om det är lite dyrare. Och det är inte alltid det löser problemen heller, för att om man tittar på, jag precis sett en föreläsning om solceller, och det är extremt dyrt, och det blir inte billigare av att man gör fler, utan det blir dyrare, för att gör man flera så börjar man använda solcellsel istället för den billigare vattenkraftselen, och då blir det ännu dyrare. Så det eskalerar, och det är bland annat, det här har bidragit väldigt mycket till att Spaniens ekonomi ser ut som det gör idag, att de satsade så mycket på solceller. Mm. Och så det handlar ju inte bara om moralbiten av det hela, det handlar om kostnadseffektivitet, så att inte ekonomin kollapsar också. Mm. Så att det är väldigt mycket som spelar in. Mm. Och där tror jag att moralen är liksom den nyckeln, för alla måste ju ha moralen att vilja satsa på det här. Mm. Ja. Ni som är grupp AB kommer få diskutera det här och andra grejer sen i seminariet. Så tyvärr så den här formen ger oss inte möjlighet att diskutera det. Men jag tycker ändå att sådana här frågor där man liksom har en poäng är viktiga. Du hade en fråga. Är det bara jag som tycker att det är en avskyddad tanke liksom att någon annan ska liksom förändra mitt beteende med avgång? Nej, du är förmodligen i majoritet i världen. Jag menar, det är ju till och med i en progressiv diktatur som Östtyskland skulle ju folk ändå tänka fritt. Även om de skulle tala fritt. Absolut. Alltså jag menar, det är klart att vi kommer att prata om Francis Fukuyama alldeles strax som för det här argumentet. Men jag tycker du har definitivt en poäng här. Alltså, när vi tänker på vad är det vi egentligen pratar om här? Vi pratar om att staten ska säga till oss hur vi får känna. Alltså inte bara hur vi får tänka, utan hur vi får känna. Vi får inte känna att det är okej. Att köpa PlayStation och öl för sina pengar. Jag menar, det här är trots allt mina pengar. Vad händer med idén om individuell frihet? Vad händer med idén om att jag får göra vad jag vill så länge jag inte skadar någon annan? Alltså det här är idéer som på något sätt tillhör kärnan i det vi kallar för liberal demokrati. Det är att liksom mitt liv är mitt liv och det är min egendom. Så länge jag inte skadar någon så keep off my property liksom. Och keep off, och håll dig borta från mina idéer så att säga. Det är en sak att staten stjäl 2/3 av vår inkomst i skatt. Men att den ska få oss att älska det. Ja, det är motbjudande på många sätt och vis. Och jag tror att både Julian och Ingmar någonstans också känner det. Så om de inte vore så förbaskat pessimistiska skulle de förmodligen inte föreslå det här. Och jag är en sån här, jag har bra dagar och dåliga dagar. Och idag så blir jag tvungen att vakna väldigt tidigt, så jag är pessimistisk idag. Så därför så håller jag med dem. Men om ni ger mig en sovmorgon imorgon, då kommer jag att säga att nej, men det löser sig. Vi behöver inte göra de här sakerna. Vi kan säkert lösa det på något smart sätt. Hade någon annan någon fråga? Okej. Då tänkte jag byta oss på lite grann. Här, vi har några minuter kvar. Och prata om Francis Fukuyamas artikel. Och den är relativt kort, så därför är det ganska lite tid som jag har lagt åt den. Okej. Och Francis Fukuyama kritiserar inte bara den här idén om moralisk förbättring, utan idén om den transhumanistiska tanken i stort. Så låt oss ta sig tillbaka och fundera på vad de säger. De säger att vi kan och bör använda modern teknologi för att förbättra människan på en rad olika sätt. Vi bör ge personer, individer, möjligheten att använda den här teknologin
för att bli smartare, bli starkare, friskare, förlänga sina liv. Och kanske jag blir mer moraliska. Fukuyama menar att det som att den här idén är den farligaste idén, den värsta utmaningen mot den liberala demokratin som formulerats sedan kommunismen. Varför är den så farlig? Jo, dels därför att den är oerhört tilltalande. Den är oerhört tilltalande för personer som kallar sig för framstegsvänner, för liberaler, som tror på teknologins makt att förbättra våra liv. Framförallt om den kombineras med den här individualistiska aspekten och inte den här stat eller kollektivistiska aspekten som Ingmar förespråkar. Men om den kombineras med den här idén om att det är upp till individen att använda sig av teknologin för att radikalt förändra sin natur, då undermineras en idé som är central i liberal demokrati, nämligen jämlikhet. Idén i en liberal demokrati är att vi alla är i någon mån lika varandra. Vi har mer eller mindre samma begränsningar i vår natur och mer eller mindre samma förutsättningar. Vissa av oss är lite smartare än andra, några är längre, några är starkare, några är roligare och så vidare och så vidare. Men vi är fundamentalt samma typ av personer. Vi förstår varandra därför att vi är så lika. Vi kan delta i ett samtal med varandra därför att vi är så lika. Vi kan leva i ett samhälle med varandra därför att vi är så lika. Och idén om att vi bör behandlas lika är rimlig just därför att vi kan identifiera oss med varandras öden. Så ni vet, ni kan veta eller säga veta hur det känns för mig. Till exempel om jag skulle tappa byxorna här och jag skulle bli blottad. Då skulle ni förstå min skam. Det här är något ganska enastående. Ni är så lika mig att ni kan sätta er in i min situation och förstå min känsla av skam som jag skulle få om jag skulle förödmjukas på det här sättet. Det här är grunden för den här liberala tanken om att vi alla är lika. Vad vill transhumanisterna göra? De vill genom att ge de personer som har råd att betala möjligheten att på ett fundamentalt sätt förändra sin mänsklighet. Att göra sig själva mycket mer intelligenta, kanske mycket mer empatiska, mycket skaffa bättre sinnen, bli mer, få ett längre liv. Vad det här gör med oss, det är att det skapar från en enad, enhetlig mänsklighet en extremt diversifierad mänsklighet där vissa tillhör en slags genetisk överklass. Alltså, kan vi förhålla oss till varandra som likar? Om några av oss är liksom förhåller sig till de andra som en vuxen människa förhåller sig till ett barn. Alltså, om ni visste att någon av era klasskamrater här var lika mycket intellektuellt överlägsen er andra som ni är överlägsna en tvååring. Skulle det fungera? Skulle man kunna ha en sån klass? Det är en fråga som Francis Fukuyama menar. Och Fukuyama menar också att mänsklighet är centralt. I alla ideologier där man har där förtryck och segregering har varit centrala, som till exempel nationalsocialismen, men också det indiska kastväsendet eller apartheidregimen, så har man porträtterat de personer man har förtryckt som icke-människor eller som undermänniskor eller som parasiter eller som andra saker och ting som inte är människor. Man har definierat dem som de andra.
Så den liberala insikten om att vi alla är människor och att vi har det här gemensamt skapar en enormt starkt argument för mot det här förtrycket, mot exploatering. Han säger att om vi inte har den här delade uppfattningen om att vi alla är människor, då kommer den här moraliska cirkeln som vi har idag, där människan är i mitten, börjar luckras upp. Så till exempel om vi har till exempel transmänniskor här. Nu menar jag inte transvestiter då, utan alltså de här människorna som är modifierade eller annorlunda, cyborgs eller vad ska man ha. Personer som är så pass annorlunda att man inte kan kalla dem för människor. Om vi får en ny grupp här, då kommer vår moraliska uppfattning inte enkelt kunna omfatta dem båda. Våra moraliska idéer kommer att tunnas ut allt eftersom människobegreppet tunnas ut. För att kunna respektera varandra på det här förutsättningslösa sättet som en liberal demokrati kräver, då måste vi tro att det finns en mänsklig essens. Vänta, kan du upprepa det du sa? Ja, men alltså, om jag har en övermänniska som är liksom förhåller sig intellektuellt till oss och vi förhåller oss till tvååring. Vi brukar ju uppfostra tvååringar för att de ska lära sig och bli bättre och sådär. Borde inte det också då vara en ganska bra grej? För jag ser uppfostra som en bra grej. Jag vet inte om han kanske skulle vilja ha massa tvååringar som han inte tycker att ska uppfostra för att det är ett påtryckande av åsikter. Det är såklart det är, men det är ju trots allt en bra grej, för att jag menar, man vill ju uppfostra dem för att de ska överleva och på något sätt kunna utvecklas. Det borde väl befinna sig i en liknande situation om det skulle vara övermänniskor som skulle göra det på oss. Det är bara det att man kanske inte skulle kunna finna sig i att vara vuxen bara för att man är ett antal år gammal. Mm. Ja, kanske. Kanske, jag vet inte. Det här är så att säga Fukuyamas idéer. Och jag tänker också att vi är ganska långt ifrån det stadiet där vi kan förbättra oss mentalt på det här sättet. Men det är klart att om man kan föreställa sig att om säg att Payam här, han ser ju väldigt ödmjuk ut. Men tänk er om han liksom, du vet, tänkte att vårt liksom bjäbband här, det var liksom lika irriterande och taffligt i hans öron som tvååringars bjäbbande kan vara i mina öron när jag är trött. jag menar, det blir väldigt konstigt. Alltså, han ska uppfostra oss om han nu vill. Liksom. Men om han inte vill, då, vad återstår då? Då återstår det väl att vi jobbar för Payam på något sätt som han tycker är rimligt. Och så får vi vara tacksamma för att Payam kan skydda oss mot oss själva liksom, eller någonting sånt liksom. Så jag menar, alltså det är klart att det skulle vara möjligt på något sätt, men det blir svårt att kombinera med idén om demokrati till exempel. Jag menar, om vi alla är tvååringar här och Payam, han är ju vuxen på riktigt, är det verkligen rimligt att säga att vi ska ha varsin röst här när Payam vet vad vi bör göra? Och så vidare. Så det är massa sådana saker som krockar med den här idén om liberal demokrati. Jag vill bara betona den här saken, villkorslös respekt. Idén här är att om du är människa i det här sättet att tänka på, det här liberaldemokratiska sättet, om du är människa så förtjänar du respekt oavsett vad. Okay. Och det är det som är det centrala här.
Även om du är förståndshandikappad, även om du har jättemycket finnar, även om du är dålig på allt eller bara en jävligt jobbig människa, eller även om du har begått svåra brott, så förtjänar du att behandlas med respekt. Det är liksom den centrala idén här. Och där respekten kan ibland innebära att om du har begått brott så ska du hamna i fängelset. Men det betyder att innan du döms så måste du i alla fall få en schysst rättegång. Och när du väl sitter i fängelse så måste vissa villkor vara adekvata, så att säga. Du tycker att det är oacceptabelt att man våldtas till exempel i fängelset, även om man har begått ett brott. Så idén här om villkorslös respekt funkar därför att vi har idén om att om du tillhör den här klubben, då är du safe, så att säga. Du kan vara hur dum, hur konstig, hur fjantig som helst. Du får fortfarande villkorslös respekt. Men om den här idén om mänsklighet inte är basen för, eller liksom, ja, men fundamentet för moraliskt värde, då kanske vi kommer då kanske att få en villkorad respekt. Bara de som är arbetsdugliga, bara de som följer arbetslinjen eller på andra sätt det liksom visar sin duglighet kan få respekt. Kanske bara de som tar den här medicinen som gör dig lite smartare. Kanske bara de som får respekt. Ja, det här är Francis Fukuyamas farhågor. Och jag tycker inte att de är irrationella. Jag tycker att det ligger någonting i det. Väl värt att tänka på. Men det känns som att det jag kritiserar i stort, det känns ju som att det delvis är klassaspekten på det. Att det faktum att transhumanism inte kommer att vara tillgängligt för alla. Att se det som en kritik av transhumanism överlag. En transhumanism som uppmanar, eller liksom som skulle uppmuntra alla att förbättra sig om man vill se det så. Tala om att jämlikhet och mänsklighet och det här med den villkorslösa respekten skulle sättas i fråga under sådana förutsättningar blir ju något av en annan situation när det inte längre villkoras på vilka resurser man har monetärt. Alltså det är två olika argument här. Mm. Å ena sidan är det du pratar om, jämlikhetsgrejen. Men den andra grejen är att när vi börjar skapa liksom nya grupper som är människor eller icke-människor, transmänniskor eller nästan människor. Och, ja, om vi skapar nya grupper av individer som inte är människor, som vi ändå anser förtjänar någon form av respekt, då underminerar vi idén att det är mänskligheten som är central, essentiell, för den här villkorslösa respekten. Och om den här villkorslösa respekten försvinner, ja, då blir det andra saker som kan bygga upp respekten. Och de sakerna kommer vara, ja, kommer att utmana våra liberala och demokratiska instinkt. Därför att vissa människor kommer inte leva upp till dem. Och då frågar, vad gör vi med dem? Vad gör vi med de här som är lite konstiga, eller de som är sjuka, eller de som inte vill arbeta? Är de verkligen... Ja. De är människor, men vi har ju kommit fram till att vara människa duger inte. Så vad är det som gör att vi måste respektera dem? Fler frågor? Ja? Jag tänker egentligen inte härligt, alltså liberal demokratins, alltså den villkorslösa respekten, det är egentligen mer ett ideal eller någonting som fungerar perfekt idag. Jag menar, det är många som gärna uttalar sig om sina politiska motståndare som sinnessjuka eller onda människor. De känner väl ingen villkorslös respekt för dem? Okej, okay. Bra poäng. Alltså, vad menar vi med villkorslös respekt? Alltså, ibland kan man ju ha en hård diskussion, så att säga, och kalla varandra för dumma saker. Men med respekt här menas som en slags skydd av individers rättigheter. Vi pratade om rättigheter igår. Att liksom, som individ så har man enligt rättighetsförespråkarna då, som är liberala demokrater för det mesta, Fukuyama är det definitivt, att man tänker sig att det finns en rad rättigheter som alla individer har. Och att respektera en individ, det är inte nödvändigtvis att liksom se upp till individen. Jag menar, jag ser inte upp till
jag ser inte upp till Breivik, tycker jag, och jag respekterar honom så mycket. Så det är inte den typen av respekt de menar. Utan det är den här idén att trots att jag tycker att Breivik är en förkastlig person, så tycker jag att han förtjänar att behandlas som en person. Alltså, vi kan inte bara liksom döma honom i en militärdomstol och slänga in honom på liksom Guantanamo liknande kycklingbur där han får liksom ruttna bort, utan han förtjänar att behandlas som en person liksom, med ordentligt med mat och privatliv och så vidare och så vidare. Så det är det den villkorslösa respekten handlar om, inte att man... Jag tror många som gärna hade skjutit på Breivik liksom rent kallblodigt. Jo, men det tror jag också. Alltså, jag håller med dig, precis som du säger. Det är ett ideal, så att säga. Det är inte så att folk de facto respekterar varandra. Jag menar, folk bryter ju mot varandras rättigheter hela tiden. Det är ett faktum i livet. Men så det här är ju ett ideal. Det är inte så att alla liberala demokratier respekterar alla rättigheter heller. Men det ligger i själva demokratiprincipen att det är de här idealen som gäller. Och de här idealen har ju förvisso också förändrats över tid. Jag menar, i USA så diskriminerade man svarta på ett systematiskt sätt för inte så länge sedan, fram till 68. Ja. Fler. Svarade jag på din fråga? Ja, jag tyckte du gjorde det på ett jättebra sätt. Ja, tack. Fler frågor? Okej, då får ni ha så kul på seminariet. Vem var det som ska dit? Och jag ser resten av er nästa vecka.